idag ska vi testa mushi i jättemånga smaker. Vi har varit på Asian Market i Täby och köpt de här. Och sen så på ICA finns ju de här glassbubbisarna som är mushi. Och på Candis. Mm. Vi tänkte att ni får kommentera om man säger mushi eller mochi. De här fyra, de har inte glass i sig. För vanlig mushi har inte glass. Det verkar vara de här bubbisarna som är med glass bara. Då har vi en av de här är choklad och kokos. Mm. Och sen, vilken var den rosa? Jordgubb. Var det jordgubb? Mm. Mm. Och sen orange? Den var på mango. Mango. Mm. Och sen så var det trippelchoklad tror jag. Så någon av dem är trippelchoklad och någon är... kokoschoklad. Ja. Så vi börjar med glassen. Mm. Eftersom att den kommer smälta. Som är störst. Så ser den ut inuti. Okej. Okay. Mm. Skål. Det här var då trippelchoklad? Ja. Okej. Okay. Skål. Skål. Mm, så bitar i. Mm, chokladbitar. Jag tyckte den var sådär. Den var helt okej, men sådär ändå. Jag tyckte den var. Ja. Mm. Mm. Den smakar nästan som att det skulle vara som en kaka typ, fast med glass. Mm. Eller hur? Det här runt omkring smakar nästan som att det skulle vara lite kakigt. Det är ju deg. Mm, ja det är ju deg. Det var ju helt sant. Ska jag dela på nästa så länge? Mm. Säg Ole Dole Doff, Kinke Lane Koff, Koffe Lane Binke Bane, Ole Dole Doff. Kinkelanekoff. Mm. Okej, okay, då har vi... Men, hallå poäng. Ja, oh, just det. Oj. Oh no. Det kommer igen. 1-10. 9. 9 points. Jag säger 7 på chokladen. Trippel choklad får 7 poäng. Men det var lite kul att det var chokladbitar i. Det hände lite mer. Vi gungar lite på Vanessa här. Då har vi jordgubb. Skål. Mm. Den här var god. Mm. Jag får så ont i tänderna när vi äter så mycket glass. Mm. Den var jättegod. Mm. Den här smakar lite syltigt om det här skalet. Mm. Den här degen. Den här var god faktiskt. Jag tycker nästan att den andra var godare. Chokladen. Mm. Nu när jag har smakat den här, då ändrar jag mig kanske. Chokladen får 8. Och den här får 7. Jag tyckte ändå att chokladen var lite godare. Jag tycker den här får 10. Riktigt. Vad kul. Ska vi ta den andra kokoschokladen? Du äter upp varje du. Jag tar bara en tugga. Det är bara... Jag gillar mors. Då har vi choklad runt med kokosglass inuti. 1, 2, 3. Mm. Den här var god. Den här var... Shit vad god. Mm. Den här var jättegod. Akta bebisen. Den här var jättegod. Mm. Mm. Alltså. Jag älskar kokosglass. 20 av 3. Mm. Mm, den här var godast. Den här ligger på första plats ju. Mm. Hittills. Mm, jag säger 9 av 10. Vad säger du för poäng? Jaha. 20. Okej, då har vi mango kvar. Mm. Okej, den ser ut så här. Mm. Den var fin. Mm. Den ser ut som en solero. Okej. Okay. Okej. 1, 2, 3. 1, 2. Skål, 1. Mm. Den här var väl god. Mm. Den här var jättegod. Den här var supergod. Mm, den smakar verkligen så här. Mm. Vad vill du ha? Älskling. Det är lite godare när den här har legat framme ett tag, för att då blir glassen lite mjukare. Annars är glassen så himla hård. Jag tycker den var jättegod. Mm. Det tycker jag också. Vill du hjälpa mig att äta upp den? Vad är det för? Det är en sån här morsi. Vill du ha en sån här också? Den här var god kokos.
Mm. Vill du ha den här också? Mm, det var god. Mm, det var kokos, kokoschoklad. Den var jättegod. Tjuka av Mm, jag säger 10 av 10 på mangon. Det var den bästa. Sen kokoschoklad. Sen jord, choklad, trippade choklad tycker jag. Och sen jordgubb. Jag tycker det här. Oj, får du vara hicka? Jag tycker mango. Sen kommer jordgubb. Mm. Och sen kommer kokos. Och sen kommer choklad. Mm. Mm. Okej, okay, vilken ska vi ta nu då? Den här. Mm. Blåbär. Mm. Mushy. Det är ju inte med glass i, utan det står double filling mushy. Det är så här fruit milk. Jag vet inte vad det innebär. Ta reda de kommer vara så små, för jag har sett klipp. Aha. Så de kommer inte vara små. Mm. Eller jag tror det. Mm. Det här är ju då riktiga. Jag håller en stora. Nej, jag håller små. Vad håller du? Vad jag tror små du? Eller stora? Jag tror stora. Jag tror små. Ja, ganska små. Mellan. Ja, lite mellan. Så man får 6 stycken i en förpackning. De är jättegulliga för de ligger med lite, en liten sån här. Oj. Vi tar en varsin. Skitmjuk. Gud, det här var inte alls som, som glass. Den här var jättekonstig. Alltså, den är verkligen som en... Snor. Den var jättekonstig, eller hur? Ja. Alltså den är så, så här squishy. Kolla. Ja, den bara hänger och dallrar. Okej. Mm, lyckta jag till oss. Okej, skål. 1, 2, 3. Skål. Mm, den var jävligt god. Åh, du. Mm, det är den. Nej. Det är någon så här vitkräm-aktig. Men jag tyckte inte den var så god. Tyckte du det? Smakar den där krämen då? Gjorde du nyss. Nej, nu var den. Alltså det blir för mycket. Det här blir alldeles för mycket. Mm. Alltså det var som att äta en oklar deg med sylt i. Med sylt blandat typ. Glassen är ju jag mycket godare. Jag hade inte sagt nej. Jag hade sagt nej. Ja, jag hade också sagt nej. Alltså, 2 av 10. Ja, 2 av 10 på den där. Nu känns det lite jobbigt att vi har väldigt många sådana kvar att prova. Okej, okay, då har vi en likadan med melon. Watermelon. Nej, inte water. Både. Den är sån här cantaloupe. Det är den. Man säger det. Vill du prata? Vill du också smaka? Ja. Vi får vänta lite. Ja. I alla fall 5 år. Hon vill inte äta mushy på 5 år. För hon är 5 år. Det är så här deg. Man kan sätta halsen. Mm. Men de ser goda ut i alla fall. De blir likadana fast gröna då. Men de här är lite roligare. För de har liksom sylt i sig. Ja. Så de är mycket bättre. Men det står ju att de här också. De här har också sån här mjölkgrej i mitten. Och sen ska det vara sylt. Mjölk, runt. Så, jaha. Okej. Okay. Det har du rätt. Okej. Okay. Då får du en ny. Sladdrig. Undrar om de bara ska äta så här. Eller om man typ ska frysa dem. Det känns som att man ska frysa dem. Så att de blir lite hårdare. Mm. Ett. Två. Tre. Skål. Jo. Jag ska ju smaka lite. Det var liksom 2 timmar. Det får inte se bättre. Nej. Alltså det går typ inte att svälja det här. Jag trodde det skulle vara jättegott med vanliga mushy. Ja, jag också. Får jag välja nu? Mm. De här. Mm. Jag gör den där.
De var typ ännu sämre. No, alltså 1 av 10. Typ en halva av 10. Jag också. Minisäck. Mm. Okej, vi kör nu. Det här är alltså morsor med olika smaker. Eller något. Men jag vet inte vad det ser ut som. Jaha, det är sesam på. Den känns lite stark. Ska jag kolla? Mm. Det står inte vad det är för smaker. Men gud. Vet du vad det står här? Nej. Det står att det är glukos, klibbigt rismjöl, skalade gröna mungbönor. Alltså det är bönor. Och sen är det socker och massa grejer. Men sen står det kan ha en negativ effekt på barns beteende och koncentration. Gör de barn? Gör de där barn? Arja. Ja. Men hur kan det vara så? Men jag kommer inte bli arg. Är du säker? Nej, jag är inte säker. Så jag kommer inte bete mig på hela dagen. Mm. Jag kan smaka en liten jävla. Så. Där var det olika. Alltså det ser ut som att... Det ser ut som att en är med sesamfrön på. Och en ser ut som att det är sån här tajinkrydda på. Men, och så är det gegga in i. Jag tar den här. Mm. De här var i alla fall lite hårdare. Det känns ju typ bättre. Det var de här som var... Alltså de är så mjuka och sladdiga. De var goda om det inte hade varit hårt. Om det inte hade varit mjuk. Så alltså, det var typ bättre. Ja, det var konsistensen som var det värsta med dem. Jag tar en sån här vit då. Det är också god då. Okej. Vi kan inte smaka varandra. Jo. Eftersom att jag får det. Mm. Vi öppnar en bara. Den här är lite så här halvblöt. Alltså det här känns ju typ som marsipan. Det är exakt som marsipan. Hårt torkat marsipan. Jag ska smaka. Skål. Skål. Nej, alltså det här går inte. Det här var så äckligt. Åh, fy vad äckligt. Alltså de här bubbelserna är ändå goda. De är goda på riktigt liksom. Ja. Det här var ju flott. Jag trodde på riktigt att det här skulle vara jättegott. Jag också. Vi krigade till Täby Asian Market och köpte de här för typ 59 kronor styck. Vi provar en grön också så ska vi se om alla var så här äckliga eller om det är någon som är bättre. Okej, vi provar en grön också. Mm. Men jag ser inte den som har, det var ingen som hade sesam runt, som det var på bilden. Nej. Det var falsk marknadsföring. Mm. Okej, okay. Skål, ett. Nej, alltså de här går inte att äta. Problemet med de här är att de inte ens är söta, eller hur? Problemet är att de inte är söta. På en gång, det stod att barn skulle få dåligt beteende. Då på en gång. Nej, men de är inte ens söta. Det smakar inte ens som ett som en sötsak. Nej, men jag förstår inte vad det är, liksom. Alltså, jag förstår inte om det är ett snacks eller om det är godis. Okej, men då har vi en kvar. Den här heter Fruit Mushy. Det står på den här också. Kan ha negativ effekt på barns beteende och koncentration. Men kolla på den här. Jag har aldrig sett att det står det förut på... Åh nej, den här var extra squishy. Därför de har negativ effekt på barns beteende. Det är för att de är så äckliga som man blir lagt. De har negativ effekt på mammors beteende också. Och nej, alltså det var helt överdrivet att de här är så hypade på TikTok. Visst. Okej, de ligger också i en sån här coin. De ligger också i en sån här. De är så här tunga degklumpar, jättemosiga degklumpar. Ja, den här var ännu tungare. Ja. Jag delar på den. Den har nog, det känns som att den där har mer sylt i sig. Det är så här sylt i. Den ser ut så här. 1, 2, 3. Mm.
Vad ska du göra med den där då? Jo, så här kladdigt mitt snor. Det känns som att äta. Det är nog det som är grejen. Åh, den är så slämmig och så här har så konsistens. Som jag en stor... Den här. Det känns som en stor slämboll. Okej. Okay. Det är typ svårt att svälja för att det känns som att det är slem som man försöker svälja. Jag kan ta bort. Okej. Okay. Bara sylta nu. Oj, där. Vad sylta? Den var god. Sylten var på riktigt då. Alltså om man jämför med resten så var den väl okej. Men den var fortfarande kanske inte så god. Jag tyckte den var bra. Vad säger vi till allt det här? Nej, tummen ner. Förutom de här. De var goda. Okej, då vet ni det. Slösa inte pengar på morsi. Ansträng er inte för att baka egna morsi. Lyssna inte på TikTok. Nej, jag bara de här. Åk till Ica eller Candice och köp bubbis. Tack för att ni har kollat på den här videon. Hej då!